Som ni ser här kanske, som vi har gått igenom här, man kan se direkt här. Man kan se direkt vad det är x. Men ibland, det går inte där. Det är den som 25 och 16 handlar om. Lösekvationen svarar exakt med och med ett närmevärde med två decimaler. Ska vi börja med den? Vi har multiplikation först, så måste vi dividera alla med 2. Jag fattar inte varför det blev svart. Så den försvann där. Så har vi 10 på y till x är lika med 24. Sen vi hade x log, där vi log till båda, är 10 är lika med log 24. Där man är klart med den, där är 1. Så har vi x är lika med log 24. Och där är man klart med den. Men så här att vi skulle också ta närmare värde. Så tar jag fram min miniräknare. Så har vi exit. Ska vi räkna LG eller log av 24. Så ser ni att 1,38. Blir det där. Ni kan skriva den. 1,38. 1,38. Två decimaler. Där B. Så har vi 5. Det betyder 10 på y till x är lika med 15. Och dividerar jag den med 5 allihopa. Därför jag har multiplikation. Så har jag 10 på y till x är lika med 3. Och tar jag logaritmen till båda. Och så x log av 10 är lika med log av 3. Och det här är 1 som vi har nämnt tidigare. Och x är lika med log 3. Eller ungefär. Ungefär ska det vara där. Inte exakt. Så här är min miniräknare. Så har vi log av 3. 0,48 då. Så här. 0,48. Titta på C. Det här vi där då. C. 10 på y till 2x är lika med 50. Varför kan vi inte lösa direkt som vi brukar göra? Därför den här går aldrig blir 10 på y till någonting. Det finns 5 som är kvar. Så vi ska göra med logaritmen istället. Så 2x, den går ner. Log. 10 är lika med LG 50. Och den här är 1. Så har vi 2x är lika med LG 50. Eller log av 50. Sen vi har multiplikation där. Du måste göra det också. Vi där med 2. Så har vi x är lika med LG 50. Vi där med 2. Där är det exakta svar då. Men om ni vill ha två decimaler, som boken vill, så kan man göra så här. Jag ska ta fram min miniräknare. Man gör så här. Jag ska bara ta bort den. Så här man. Jag brukar göra så här. LG 50 dividerat med 2. Därför att LG 50, det är en och samma tal den där. Så ibland om du har dividerat med 2 där så kanske miniräknare kan räkna på det sättet. Men det är inte troligt, men man vet aldrig. Så det är lika bra att sätta in dem i parentes. Så får man 0,5. Nej, 8,5, förlåt. Inte 0,85. 0,85. Då tar vi D. Så har vi 10 upphöjt till 3x är lika med 10 upphöjt till 5
Og det vet vi redan vad det svaret. Det ska vara 5/3. Nej, 4, förlåt. 4/3 ska det vara i svaret. Men vi tar det som logaritmen. Så 3x log 10 är lika med 4 log 10. Den där är 1, den där är 1. Så har vi 3x är lika med 4. Dividera med 3. Så har vi x är lika med 4/3. Eller ungefär x är 1,333.